1360. Vad säger den? Beräkna utan miniräknare. Nu ska vi ha A där. 4 tredjedelar dividerat med 1/2. Då har vi 4 tredjedelar och sen byter vi platsen på dem och samtidigt vi multiplicerar 2 dividerat med 1. Så har vi 8 tredjedelar. Eller 2 och 2 tredjedelar. Om din lärare vill att du ska skriva på i blandad form. B. 2 dividerat med 3 fjärdedelar. Så har vi osynlig 1 där. Så har vi 2. Multiplicerar med bivitar platsen. Så 4 tredjedelar. Så har vi 8 tredjedelar. Ja, exakt lika. Så har vi 2 och 2 tredjedelar. Det är C. 5 sjättedelar dividerar med 3. Så har vi 5 sjättedelar. Det är osynlig 1 där. Vi byter platsen en tredjedel. Så har vi 5 åttondelar. D. Så har vi 8 femtondelar dividerat med 4 tjugofemtedelar. Så har vi 8 femtondelar, multiplicerar med, byter vi platsen, för 25 fjärdedelar. Ni kan multiplicera, men det blir stora tal vi pratar om. Men om jag faktoriserar 8 med 4, multiplicerar med 2, därför jag har 4 där. Och 25 kan jag ha 5, multiplicerar med 5, därför jag har 15 där, jag har 5 där. 15 är 5, multiplicerar med 3 och multiplicerar med 4. Så har jag allt där nu då. Då har jag 5 blir 1. 5 och 5 blir 1. Så 1 där och 1 där. 4 och 4 blir 1 också. Så den som är kvar har jag 10 tredjedelar. Eller 3 och 1 tredjedel. 3 och 1 tredjedel.